Sträck ut armen, nå andra änden av poolen. Det ska du fokusera på när du bygger upp draget i din armtagscykel. Börja med att ha två tag med ena armen. Sträck ut ordentligt framåt och sedan två tag med andra armen. Greppa vattnet och håll armbågen så nära vattenytan som möjligt. Håll armen verkligen rakt fram, ordentligt utsträckt och Känn hur du roterar naturligt när du gör draget med andra armen. Kicka lätt med fötterna och vristerna under hela övningen så håller du jämn fart.